Jag ska utveckla med hjälp av kvadreringsregeln. Det är ett plustecken så det är den första kvadreringsregeln. Så här har jag då 3 stycken x i kvadrat. Då tar jag och kvadrerar 3 här till 9. Och sen kvadrerar xet x i kvadrat så där. Sedan tar jag 3 gånger 4 gånger 2. Första termen gånger andra termen gånger 2. 3 gånger 4 det är 12. 12 gånger 2 det blir 20. 4 och så är det ett x där också, 24x. Och så sen är det plus och så sen är det 4 i kvadrat som är 16.